Cilla, kom igen nu, du ska ställa scen i knuff. Nej, men Totte, jag läser nu här, så att du får vänta lite. Gå och gör någonting. Nej, men kom igen, det lovade. Om en liten stund, vänta lite bara. Ja, jag sitter här då. Ja, gör det. Nej, nej, men Totte, vad håller du på med? Jag bara slängde den lite. Men jag sitter, du kan inte förstöra när jag läser. Hallå? Mm. Annars får du gå härifrån. Ja, jag väntar. Ja, då får du skärpa dig. Totte? Förlåt. Är den på engelska eller? Ja, den är på engelska. Ja, kul för dig. Mm, tyst nu. Kan jag få vara röd sen? Vadå röd? Är scenen knuff? Ja, du kan få vara röda, men Totte, sluta! Hon är inte klar så. Jag har bara några sidor kvar. Okej, tar det en minut eller? En, nej, så fort läser jag inte. Men det är alldeles snart. Så gå och gör något så länge. Nej, jag väntar här. Ja, okej, men då får du vara tyst. Januari börjar året februari. Va? Vad är det? Nej, men du stör ju! Om jag sjöng några lite, då har jag inte sagt att jag inte får göra. Du skulle vara tyst, sa jag. Ja, just det. Mm, tyst nu. Var ligger landet där man... Totte! Totte, skärp dig. Skärp dig själv.